Julio som spelar i rött är tillknäppt och kontrar. Och att AIK för spelet, även om just nu är nere i AIKs zon. AIK bygger upp ett anfall. Pucken till Anders Gossi. Mats Lindberg. Fin puck till Peter Hammarström, men i vägen står Robert Skog, Luleåmålvakten. Efter drygt halva första perioden har Luleå lyckats få ett nedsläpp i AIKs zon. Luleå hade bara gjort sporadiska besök där tidigare. Jens Hellgren, blixtsnabbt dragskott. Och det är 1-0 till Luleå. Hellgren fick pucken av Nurmi efter teckning och detta var egentligen Luleås första farliga skott. Men det där målet tar inte udden av AIKs speldominans. Här är en chans för Thomas Gradin. Men Skog är där igen. Gradins kedja finns kvar på isen. Backen Thomas Åhlén hämtar pucken. Och så väntar han att någon AIK-are ska åka i läge och det gör Thomas Gradin mitt mellan Luleåbackarna. Och så placerar han pucken. En ispuck förbi Skog och det är 1-1. Gott om utrymme hade Gradin i det tillfället. Då och då kontrade Luleå farligt. Här är det Bosse Eriksson som är framme hos Östlund. Jens Hellgren skjuter. Men Östlund gjorde en ny bra match i AIK-målet. Så har vi Thomas Gradins AIK-kedja på isen igen. I slutet av första perioden är vi nu och det blir snurr på AIK-spelet. Patrik Kjellberg prövar Skog. Bosse Eriksson försöker. Och där är Thomas Gradin igen, mitt i skottsektorn, som, precis som i förra målet. Och det är 2-1 till AIK. Gradins andra mål. Det var resultatet efter den första perioden. I den andra visade Luleå en helt annan offensivlusta. Per Ljusträng skjuter. Lars-Göran Pettersson får chansen. Lars-Gunnar Pettersson hade ingen lycka med sig ikväll. Luleå vann skotten i andra perioden med 14-8. Ni har sett några av dem, ni ska få se fler. Johan Nurmi serverar pucken till Johan Strömball. Jens Hellgren har chansen men Östlund är i vägen igen. Tycks vara omutlig. Titta nu på Peter Gradin, AIK-forwarden som tar pucken. Bakom egen kassa hämtar han den. Passerar den ena Luleåspelaren efter den andra. Bosse Berglund finns framför målet, framförallt Björn Karlsson. De gör 3-1 och det blev andra periodens enda mål. Och vi beger oss till mitten av den tredje. Ytterligare en gång har vi Thomas Gradins kedja inne. Den här gången är Mats Hessel där, han har ersatt Thomas Bjur. Och Hessel får med sig pucken med en viss möda. Får hjälp av Patrik Kjellberg och så står Thomas Gradin där inne mitt i skottsektorn igen. Och slår in sitt tredje mål för kväll. 4-1. Till AIK, men Luleå ger inte tappt. Timo Jutila backen till Johan Strömbad. Men Östlund vill inte släppa pucken förbi sig. Skapar istället en möjlighet för en AIK-kontring. Mats Lindberg. Fint snärtigt skott. 5-1 till AIK. Och nu ger Luleåspelarna slaget förlorat. 5-1 i slutet av sista perioden ska bli 6-1. Därför att AIK dominerar totalt. Petri Limatainen backen. Anfaller med ryggen mot mål. Det går ju bra det också. Björn Karlsson petar in sitt andra och AIKs sjätte mål. 6-1. Klar och stabil AIK-seger över Luleå på Johanneshov.